Jag tycker att de här slagen är lite tuffa just för att jag har, som så många andra golfare, ganska höga krav när jag hamnar på ett halvlångt avstånd. Nu står jag ungefär 50 meter ifrån flaggan och det är fortfarande på den där gränsen där jag känner att jag borde kunna slå den till en meter eller en halv meter ifrån flaggan varje gång. Men samtidigt vet jag också att det är så mycket svårare, så mycket större marginaler, snarare mindre marginaler i de här slagen än vad det kanske ser ut som. Därför blir det också viktigt att jag tränar på den här delen. Och därför började vi med att titta på hur vi ska göra för att träffa bollen så bra som möjligt, så ofta som möjligt. Och när vi börjar göra det med olika klubbor och så vidare, ja, men då kan jag också börja titta på längdkontroll och jag kan börja titta på och utveckla träffen ännu mer för att på så vis också påverka riktningen på bollen. När jag slår en distanswedge är målet för mig att alltid bollen ska flyga så rakt som bara möjligt. Om det inte är en riktigt specialfall där vinden eller någonting jag behöver slå runt påverkar. Men i generellt sett försöker jag slå bollen så rakt som bara möjligt. Det innebär alltså att när jag väl ställer upp mig för att slå till min flagga här 50 meter bort. Då kommer jag vilja ha ett slag som jag tänker mig verkligen går som ett streck hela vägen fram. Och helt enkelt det enda jag behöver bry mig om är avståndet jag slår bollen. På så vis, om jag börjar komma till den nivån, då behöver jag bara fokusera på genomförandet av slaget när det kommer till, okej, hur mycket kraft behöver jag för att slå bollen 50 meter, 60 meter, 70 meter och så vidare. Och det är därför vi bygger ifrån grunderna först, för många gånger om jag börjar få ett bra grunder på de här slagen, ja men då brukar jag få en bra kontroll på att bollen går ungefär dit jag tänkt mig, men det kan alltid vara svårt att styra avståndet som blir i slaget. Och det är alltid den frågan jag får väldigt mycket. Jag skulle vilja slå bollen så nära flaggan där borta som bara möjligt, och jag skulle vilja slå den perfekt i längd varje gång. Hur gör jag det? Och det första är att vi måste inse att, okej, slaglängd eller längdkontroll eller vad vi nu vill kalla det, är en färskvara, vilket kort och gott innebär att vi måste träna för att bibehålla det. Alltså, jag själv till exempel, jag kan slå wedgen med en ganska skön känsla även efter ett längre uppehåll eller om jag inte spelat på ett par veckor. Men det som har blivit svårt för mig är att se till, okej, hur ska jag kunna slå bollen 20 meter, 30 meter, 40 meter, 50 meter mer exakt och med självförtroende. Många gånger är det just det jag tappar, att jag kan naturligtvis slå bollen ganska bra i generellt i den riktningen, men om bollen kommer gå 30 meter eller 20 meter, det är väldigt svårt för även mig att avgöra när jag inte har spelat och tränat på ett tag. Däremot när jag känner mig som bäst och har tränat en hel del på den här delen, ja men då kan man börja jaga flaggorna ganska bra. Förstår vi att längdkontroll är en färskvara, då kan vi istället välja att fokusera på, okej, hur tränar jag längdkontroll? Jag vet att jag behöver göra det max, men hur gör jag det? Och jag har redan nämnt i varenda närspelsvideo jag har gjort i det här temat att storleken på rörelsen är i min väg, eller i min värld, vägen att gå för att kunna kontrollera slaglängden. En större rörelse, mera fart i klubban, längre slag. Kortare rörelse, mindre fart i klubban, kortare slag. Förutsatt att jag kan bibehålla ungefär samma tempo i min rörelse på vägen bak och vägen fram, då kommer jag med större rörelse skapa mer fart och på så vis längre slag. Jag behöver aldrig bli beroende av en känsla av att jag behöver slå till bollen eller jag behöver använda mina armar och händer för att kontrollera farten jag skapar till bollen. Och där tycker jag att det blir så viktigt i vår distanswedge. Kan jag börja bygga ett par olika avstånd med varje klubba där jag känner att okej, den här svingen får min boll att gå 20 meter, den här 30 meter, den här 40 meter till exempel. Ja, men då har vi en riktigt viktig och bra start till vårt närspel. Sen kan jag naturligtvis anpassa och kanske slå 45, 35, 25 och så vidare. Men kan jag börja med några stockshots när det kommer till mitt närspel, då har jag en riktigt bra start. Och jag brukar bygga den längdkontrollsträningen på, som sagt, storleken på rörelsen, och jag brukar bygga den på min främre arm och försöka hänga med här nu. Jag brukar försöka dela in känslan jag har när jag slår de här slagen till att min främre arm är en klockvisare just nu, en timvisare, så vi tar hela tiden för givet att mitt huvud är minutvisaren, så klockan är exakt alltid full timme. Det jag kommer vilja är att min klocka är någonstans runt, vad är det där, 7:30 kanske. Där har jag ett närspelslag. Kanske inte så användbart när jag står 50 meter ifrån green, men skulle jag använda den när jag slår, ja men till klockan 8 ungefär. Där har vi ett avstånd naturligtvis, och jag tycker att de använder lite mer med mer loftad klubba, men det är det första jag har. Andra är klockan 9, vilket kanske ser lite längre ut, och nu när jag tänker efter kanske inte är så jättelite, först kanske var mer klockan 7. I alla fall klockan 9 är det jag försöker vända i nummer 2, alltså klubban upp till där min arm är ungefär parallell med marken. Fortfarande vikten på det främre benet, där någonstans och igenom. Där har jag en mer normal och mer vanlig rörelse för mig. Så den ser alltså ut här någonstans. Och det är som sagt känslan jag är ute efter framförallt. Och vi avslutar, det är naturligtvis ett fullt slag. Alltså jag tänker mig att min distanswedge då svingar klubban så långt jag bara kan
i mitt distanslag och därifrån har jag position nummer 3. Jag skulle kunna säga klockan 11 ungefär, för jag är inte rörlig nog för att få den där armen upp till klockan 12. Det är min känsla. Hur det ser ut är en helt annan grej, men vi bygger naturligtvis det här på känsla eftersom det är det vi kommer att ha att tillgå ute på golfbanan. Och det jag brukar vilja göra är att bygga utifrån den här känslan. Jag hittar min klockan 8, jag hittar min klockan 9 och jag hittar min klockan 11 i mina distanslag med min 52-gradiga wedge som jag har här, med min 56-gradiga wedge, med min 60-gradiga wedge, med min pitching wedge kanske. Och ganska snart har jag 3 olika positioner med 4 olika klubbor, vilket i sin tur ger mig 12 olika längder. Väldigt enkelt. Och därifrån kan jag sen börja lära mig de olika avstånd och jag verkligen, verkligen vill precisera. Men är jag en hobbygolfare som vill bli så bra som möjligt, så 12 längder är en ganska bra början i vårt närspel. Faktum är att bara skilja till exempel på att okej, närspelslag. Jag börjar med nummer 9 och fullt slag. Jättebra start. Vill jag sen börja leka däremellan, ja men då kan vi naturligtvis göra det. I stora hela har jag 2 eller 3 positioner med ett par olika klubbor. Det är en riktigt bra start att bygga längdkänsla på. Kan jag göra det i kombination med en bra bollträff där nere, då är det ett riktigt giftigt vapen i vår närspelsarsenal. Så jag hade börjat med att se till att verkligen grunderna sitter. Därifrån har jag gått vidare på att träna på vår längdkontroll. Och därefter finns det massor av olika sätt att verkligen anpassa längdkontrollen. Vi kan greppa upp och vi kan greppa ner. Vi kan försöka ha lite mer avslappnade armar, lite mer spända armar, lite mer aggressiv rotation. Det finns så mycket vi kan göra. Men det första steget i min värld är att kontrollera de olika positionerna för därifrån bygga känslan kring längderna. Det jag också tycker blir intressant i de här slagen är naturligtvis vår bollträff. Jag kommer vrida mig till down the line nu för att göra det lite här lite tydligare. Att vi kommer nörda lite mer på bollträff bara för att förtydliga lite hur jag skulle vilja träffa bollen med ett wedge-slag. Jag skulle vilja att antingen min klubba i marken eller att jag använder bouncen på klubban när jag kommer ner till bollen. Alltså att min klubba kan skära igenom gräset utan att hugga upp hela backen men fortfarande ja, ha en bra bollkontakt där nere. En tanke som många gånger hjälper mig och många spelare att slå wedgen och förstå lite bättre hur jag skulle vilja komma in till bollen är att jag aktivt försöker slå distanswedgar på det här avståndet lite inifrån. Så även om jag försöker få min boll att gå rakt dit jag siktar, så är min tanke att jag försöker slå den här bollen så mycket jag bara kan inifrån och ut. Så när jag kommer ner till bollen är min aktiva tanke verkligen slå bollen ut till höger eller få klubban att svingas ut till höger för mig som högerspelare. Alltså ut till vänster för en högerspelare och slå bollen lite inifrån. Och vad gör det här? Framförallt hjälper det oss att hålla reda på infallsvinkeln. Ett svingspår som är lite inifrån blir också lite flackare och därigenom kan det hjälpa mig att komma till bollen på ett bra sätt. Jag bibehåller loften i klubban, jag träffar bollen bra, men jag kan fortfarande också komma ner och nudda marken där nere och jag behöver inte vara orolig för att gräva väldigt, väldigt mycket. Så när vi har börjat sätta våra grunder i slaget, när jag börjar sätta mina min längdkänsla med lite olika positioner, då kan det vara lönt att träna lite grann på hur jag kommer till bollen för att bli ännu lite kaxigare runt grinden och lita på till exempel som det är här, det behöver bli lite mindre gräs eller lite hårdare, lite jobbigare situationer. Kan jag då känna att jag vet hur jag kan kontrollera bollträffen ännu lite bättre genom att ha en känsla av att jag svingar lite mer inifrån när jag slår wedgarna, då kan det hjälpa mig väldigt, väldigt mycket. Och ett enklaste sätt att göra det på är självklart att ställa upp sig och träna lite grann där jag verkligen överdriver känslan av att träffa inifrån och ut och få den där bollen att verkligen flyga dit jag vill. Och det är mer ute efter, det är inte exakt vad som händer och sker genom slaget, det är inte vi måste komma inifrån. Det är mer att neutralisera de flesta vanliga problem, till exempel att vi gärna slår väldigt mycket ner i marken väldigt brant. Eller svingar en hel del utifrån med mycket armar. Kan jag komma mer inifrån, då brukar det också göra det lättare för mig att använda kroppen lite enklare. Och en massa andra positiva aspekter att ta hänsyn till. Så att det i kombination med en bra längdkänsla, då brukar få en bra grund för att slå de här slagen. Ja, kort och gott, riktigt bra. Ännu bättre. Det är tuffa slag, men om vi kan lära oss dem så är det också riktigt, riktigt roliga slag tycker jag. Jag vet i alla fall om att när jag slår de här slagen bra ute på golfbanan, då känner jag mig ganska oslagbar där ute. Det är ett positivt känsla att ha. Nu börjar vi få en rätt bra bild av närspelslagen på olika avstånd och jag tror du börjar se den röda tråden som finns igenom alla de här slagen. Någonting som jag tycker att vi kan ta med oss för att så vis göra det enklare för oss själva att bemästra de olika närspelslagen som finns där ute. Jag har jättegärna vad du tycker och tänker om det jag gör här på mspgolf.se. Varför inte lämna en kommentar här under och berätta det för mig eller kom in på några av mina sociala medier och integrera med mig där.
För att få mig att nå fler golfare där ute skulle jag uppskatta om du kan gilla videon och prenumerera på YouTube-kanalen. Någonting som du gör här under kostar ingenting. Det är bara att klicka på en av knapparna här under och det hjälper mig väldigt, väldigt mycket. Så länge för tack så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen. Kör hårt.